nu, Flopp? Jag kommer, Bing. Kajsa! Hej, Bing. Hejsan, Charlie. La, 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 la. Hej, Bing. Hej på dig, Pando. Åh, Sola! Någon verkar ha bråttom. Oj, Bing. Gick det bra, eller? Ja, då. Det är ingen fara. Bing. Klätterträdet. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing leker i parken idag. Kom igen, Sola! Fortare, Bing! Fortare, titta på mig, Emma! Vi klättrar i liggträdet! Vänta på mig, Bing! Titta på mig! Ja, titta. Jag är här på täppan. Så där kan jag också göra. Jag kommer inte upp. Nej, inte på den sidan. Den här sidan. Okej. Du måste hitta någonting att hålla i. Vadå? Kolla. Ser du? Den där grenen. Jaha, okej. Wow. Och så kollar du igen. Vart sätter du foten? Så ja. Där kan jag sätta foten. Ja. Oj, vad du klättrar, Sola. Det verkar kul. Tjoho! Jag är här på täppan. Ja, är du. Kom nu, Sola. Oj, det är svårt att stå stadigt. Du kan krypa. Så här. Bing, nu ser ut som en fjärilslarv. En fjärilslarv? Ja, en fjärilslarv. Oj, titta vad jag har hittat. Två fnissande fjärilslarver på ett liggande träd. Okej, säg fjärilslarver. Fjärilslarver! Nu klättrar vi i studsiga trädet. Ja! Bing... Jag kan inte komma ner. Oh. Oj, okej. Då får du lägga dig på mage igen. Mm. Och kana. Jag har tag med händerna. Och nu, hitta var du sätter fötterna. Oj. Du har en stor gren att stå på, Sola. Men... Längre ner. Kan du bara för med fötterna? Ja, lite till. Ja, jag hittar den! Jättebra, Sola. Mot studsträdet! Ja. Kom nu, Bing! Är det någon som är hungrig? Vi har en festmåltid till våra fjärilslarver. Kan vi klättra lite i studsträdet först? Bara en pytteliten stund. Okej då. Ja! Klättra upp, Bing! Boing! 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 Klättra upp, du med! Så ja, Sola. Jag kom upp i studsträdet. Jag visade dig hur man klättrar. Är ni beredda? Ja! Ja! Nu kör vi! Då studsar vi! Ja! Boing! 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 Studsa mera, Flopp! Vi behöver nog lite hjälp. Oj! Anna! Kan du studsa oss högre? Klart jag kan. Håll i er ordentligt. Pass på... Boing, kom igen, Sola. Okej. Jag vill klättra lite högre. Jaså. Får jag det, Flopp? Upp till sittgrenen. Där. Ja, det får du. Det är inte så högt. Klättra på bara. Jag är ju med. Kom igen, Sola. Jag stannar här. Jag tycker bäst om att studsa. Okej. Okay. Boing, boing, boing. Ja, sådär ja. Snyggt klättra. Bra. Kolla på mig. Jag sitter på sittgrenen. Ja! Heja dig! Säg fjärilslarver. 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 Oj, jag kan se massor av löv. Och himlen. Oj, kolla! En ekorre. Oj. Ja. Hej på dig, lilla ekorre. Den klättrar högre. Oj, den ska hämta sina nötter. Den är nog hungrig. Oj, jag är också hungrig. Aha, vi har morotsbullar och varm choklad som väntar på er här nere. Mm. Jag kommer också ner nu.
går det för dig, Bing? Vart ska jag sätta foten? Upp, försiktigt. Jag är fast här. Det är ingen fara, Bing. Jag vet, Bing. Jag finns här. Jag kan inte komma ner. Det ordnar sig, Bing. Ja, det ordnar sig. Ta det lugnt, försiktigt, så är du nere på nolltid. Jag ser inte hur jag ska komma ner. Du behöver bara lite hjälp. Jag kan hjälpa dig. Du måste vända dig om. Lägg dig på mage. Bra idé, Sola. Så, hoppla. Jag gillar inte det här. Upp. Det går bra, Bing. Jag kan inte se. Men jag kan se, Bing. Jag ser var du kan sätta foten. Precis. Vadå? En liten bit ner. Du är jättenära. Ta den andra foten. Bara lite längre ner. Där ja. Nu så. Där var den. Så där ja. Där gjorde du bra. Och nu, krips med fjärilslarv baklänges. Ja. Jag klarar det! Toppen! Det var väl bra det, Bing? Jag lärde Bing att klättra ner! Och det gjorde du jättebra, Sola. Kom nu, små fjärilslarver. Nu äter vi. Åh, vad gott! Jag är jättehungrig! Morotsbullar, smaskigt! Jag klättrade i liggträdet och hjälpte Sola att göra det också. Sen klättrade vi upp i studsträdet och det gjorde Flopp med. Boing! Boing! Sen klättrade jag ännu högre, upp till sittgrenen. Och det var spännande där uppe. Men sen blev jag fast där. Jag kunde inte se hur jag skulle komma ner. Men Sola visade var jag skulle sätta foten. Om du blir fast så behöver du hjälp. Och sen kan du klättra ner alldeles själv. Att klättra i träd, det är någonting för Bing. Och jag kan klättra ner också. Thank you.